och Maja krokade ihop där uppe, men riktigt starkt av Stina. Mm. På här sidan däremot blev det inga medaljer idag, men Johanna, vilka förhoppningar ska vi ha om fler svenska? I det här mästerskapet? Jag tycker att vi ska ha förhoppningar om att få en... Seefeld och Per, han är inte Seefeld, han är här i studion och ska alldeles strax bjuda på vädret. Mm, som innehåller både vår och vinter, tror jag. Ja, visst är det så. För nu är det definitivt klart. Våren är här. Idag hade vi nämligen...